Hej, jag heter Alicia Fagerving och jag jobbar som programmerare på Wikimedia Sverige som är en ideell förening. Vi arbetar för att göra kunskap fritt tillgänglig för alla människor. Och vi har ungefär 500 medlemmar och alla kan också gå med om ni tycker att vår vision är bra och värd att stödja. Och i vårt arbete jobbar vi väldigt mycket med de så kallade Wikimedia-projekten. Och vi har samarbetat med flera svenska kulturarvsinstitutioner. Och Wikipedia är såklart det mest kända av Wikimedias projekt. Det finns på 300 språk och är en av världens mest besökta webbplatser. Och Wikipedia är nog det första man tänker på när man nämner Wikimedia-rörelsen och fri kunskap. Men Wikipedia är inte allt. Det finns ett antal andra projekt under Wikimedias paraply som är lite mer specialiserade än uppslagsverket Wikipedia. Till exempel så finns det Wikimedia Commons. Alltså den gemensamma multimediedatabasen som är ganska välkänd inom glamvärlden, kulturarvsinstitutioner både i Sverige och i andra länder har laddat upp sitt material där. Till exempel Riksantikvarieämbetet och flera svenska museer har gjort det. Och ett annat projekt som tilldrar sig väldigt mycket intresse är just Wikidata. Alltså det som jag ska prata om idag. Temat för dagens möte är ju länkade öppna data och det är precis vad Wikidata handlar om. Det är en fri och öppen plattform för länkade strukturerade data. Och Wikidata är ett förhållandevis nytt projekt. Det startades år 2012 men det har vuxit otroligt snabbt. Tack vare både engagerade volontärer och olika organisationer som på olika sätt engagerar sig och stödjer utvecklingen. Och Wikidata är som sagt ett av Wikipedias systerprojekt. Och det betyder att precis som Wikipedia drivs Wikidata av Wikimedia Foundation. Och precis som Wikipedia kan Wikidata redigeras av vem som helst. Allt innehåll på Wikidata är tillgängligt under en öppen licens och kan återanvändas av alla. Wikidata är ett självständigt projekt. Det är inte beroende av Wikipedia, men det är ganska tätt sammankopplat med det. För Wikidata startades i grund och botten för att lösa ett strukturellt problem med Wikipedia. Eftersom uppslagsverket finns på så många olika språk och språkversionerna är självständiga och utvecklas av sina respektive gemenskaper. Det betyder att det inte är lätt att hålla artiklarna synkroniserade när faktauppgifterna måste uppdateras. Uppgifter som till exempel en stads befolkningsmängd. Det är svårt att förvänta sig att Wikipedia på franska eller hebreiska ska ha koll på hur många som bor i Göteborg. Och Wikipedia redigeras ju av frivilliga som måste prioritera sina insatser. Och samtidigt är ju befolkningsmängd en speciell typ av uppgift som är enkel och språkoberoende. Så tänk om det fanns en central databas av faktauppgifter som alla språkversioner av Wikipedia kan använda sig av.
Och Wikidata skapades delvis för att lösa precis detta problem. För att uppgifter från Wikidata kan med hjälp av så kallade mallar transkluderas på Wikipedia, på valfri av Wikimedias språkversioner. Och innehållet på Wikipedia kan alltså uppdateras automatiskt när faktauppgifterna ändras på Wikidata. Men även om det här är väldigt coolt så är det inte egentligen Wikidatas primära syfte. Wikidata kan användas som en sorts bakgrundsresurs för Wikipedia, men det har blivit så oerhört mycket mer. För att om vi går in på Wikidata så kan vi se den snabbt växande siffran över antalet objekt eller entiteter som är nästan 70 miljoner just nu. Och de allra flesta har ingen koppling till någon Wikipedia-artikel. Och Wikidata innehåller alltså kunskap om allt möjligt som personer, orter, böcker, vetenskapliga artiklar, naturreservat, runstenar, museer, bibliotek, konstverk och så vidare. Och det här är möjligt på grund av Wikidatas relevanskriterier som är betydligt mindre strikta än på Wikipedia. På Wikipedia måste skribenten bevisa att artikelämnet är på något sätt känt och viktigt. Men på Wikidata räcker det att bevisa att det här ämnet, den här entiteten finns och går att identifiera. Och ett vanligt sätt att göra det är genom olika sorters externa identifierare. Och inom glamvärlden så finns det många sådana. Till exempel en bok som finns med i Kungliga bibliotekets katalog har ett Libris-nummer. Och ett föremål som finns med i en museikatalog har ett inventarienummer. Och om vi nu tittar lite snabbt på ett sådant objekt så kan vi få en känsla för hur data på Wikidata är strukturerat. Tanken bakom Wikidata är att det ska kunna användas till allt möjligt, så på grund av detta är datamodellen väldigt flexibel och användaren ska inte begränsas till vissa ämnen. Så som ett exempel har jag Bruno Liljefors målning Katt på blomsteräng. Och här kan vi se att varje Wikidata-objekt har ett unikt ID-nummer som börjar med bokstaven Q. Och det har etiketter och beskrivningar på olika språk för att göra det lättare att identifiera, till exempel när man söker på det. Och det är precis vad David nämnde, att etiketterna kan finnas på många olika språk för att kunna hänvisa till samma objekt oavsett vilket språk man vill använda. Och det viktigaste, själva kärnan i Wikidata, alltså påståenden med tripletter, vilket också är något som David nämnde, kan man uttrycka alla sorters fakta om det här objektet. Vi har alltså en uppsättning egenskaper som är en instans av bild, datum för skapande, placering, genre, konstnär och så vidare, som har vissa värden. Och ett värde kan vara en siffra, till exempel årtalet när tavlan målades, eller tavlans fysiska mått. Eller så kan det vara ett annat objekt. Och det är just det som är Wikidatas styrka. Det här är den länkade datan. Eftersom jag kan se att tavlans skapare är Bruno Liljefors så kan jag klicka och gå direkt till hans objekt för att hitta fakta om honom som var och när han var född. Och om vi tänker på det som en
kulturarvsinstitution så är det verkligen spännande. För att här exemplet har vi Nationalmuseum där den här tavlan finns. Det är en institution som har stora resurser. Men tänk ett mindre museum till exempel som vill skapa en rik katalogupplevelse och ha med bakgrundsinformation om konstnärerna på sin hemsida. Och nu när Wikidata finns så behöver ingen där på museet sitta och researcha och knappa in all data manuellt. Eftersom data på Wikidata är strukturerad och enkel att bearbeta maskinellt. Så om man utvecklar en hemsida eller en app så kan man hämta dessa uppgifter från Wikidata. När vi har länkade strukturerade data så vill vi självklart utnyttja deras potential för att ta fram precis det vi just nu behöver. Och det är ett annat område där Wikipedia inte riktigt räcker till. Tänk om jag till exempel vill hitta alla kvinnliga författare som är begravda i Göteborg. Eller alla naturreservat i Europa som grundades på 90-talet. Eller alla tavlor på museer i Stockholm som avbildar katter. Även om det här information finns kanske på Wikipedia så är den inte strukturerad. Och det finns inget enkelt sätt att ta fram just sådana kombinationer av artiklar. Men Wikidata är strukturerat och det finns ett mycket kraftfullt verktyg för att hitta rätt bland dessa 70 miljoner objekt. Man använder nämligen frågespråket Sparkle för att skriva frågor och ställa frågor till databasen och ta fram det man vill ha. Och Sparkle är ju inget som skapades speciellt för Wikidata, utan det är ett befintligt semantiskt frågespråk för databaser som använder sig av en viss datamodell. Det vill säga datamodellen är det som samma datamodell som Wikidata använder sig av. Och i det här exemplet kan ni se en mycket enkel Sparkle-fråga där jag vill få fram alla objekt där egenskapen instans av, det vill säga vad det är för något, har värdet katt. Och det finns 140 katter som Wikidata känner till, som alltså är tillräckligt berömda för att platsa på Wikidata. Och jag gjorde den här sökningen på en webbplats som heter Query. wikidata.org som alltså är ett gränssnitt där man kan söka igenom Wikidata. Men återigen, om man utvecklar en app eller en webbplats så kan utvecklaren anropa det här sökmotorn direkt från koden och få ner resultaten i ett format som man kan bearbeta precis som man vill. Och om man är ovan och vill lära sig Sparkle från grunden så innehåller faktiskt den här webbplatsen också många intressanta exempel som man kan köra och analysera för att förstå vad som händer och på det sättet lära sig både Sparkle och hur data på Wikidata är uppbyggt. Och en annan intressant aspekt av Wikidata är dess roll som ett centralt nav av länkar och identifierare. Det finns väldigt många egenskaper på Wikidata för att länka objekten till andra databaser och webbplatser. Och här kan jag till exempel se att katttavlan finns med på Europeana och på Nationalmuseums webbplats. Och jag kan gå direkt dit. Och jag kan också se att Brunner Liljefors är beskriven i många olika kataloger. När det gäller just svenska identifierare så finns det faktiskt ganska många på Wikidata.
Som sagt, Nationalmuseums databas, Karlshamnsäk-identifierare, Uppsala universitets Alvin, Nationella arkivdatabas, Kungliga bibliotekets Libris-identifierare och så vidare. Det finns en liten men väldigt aktiv grupp svenskspråkiga Wikidata-volontärer, precis som det finns wikipedianer som utvecklar det svenska innehållet på Wikidata. Nu kommer vi till en fråga som jag tror och hoppas är väldigt relevant för oss som finns här idag. Det vill säga, var kommer all denna data ifrån? Wikidata kan som sagt redigeras av vem som helst och det går att göra direkt på webbplatsen. Det finns en redigera-knapp bredvid varje påstående, precis som på Wikipedia. Men det är ju inte det smidigaste sättet att skapa 70 miljoner objekt. Så merparten av innehållet på Wikidata har tillkommit genom storskaliga strukturerade importer från andra databaser. Och så var det faktiskt, tror jag, med CAT-tavlan som finns med i Nationalmuseums katalog och ingick i deras satsning på öppna data där både högupplösta bildfiler och data om konstverken laddades upp till Wikimedias projekt. Och det är just bland annat sådana uppladdningar som vi på Wikimedia Sverige jobbar med väldigt mycket. Och en förutsättning för detta är att data har rätt licens. Det är något som David snuddade vid. Men jag vill gärna understryka detta eftersom det finns lite förvirring kring licenser just när det gäller Wikidata. Eftersom licensen här skiljer sig från Wikipedia, som flera känner till. För att kunna inkluderas på Wikipedia eller Wikimedia Commons så räcker det med licensen CC BY som kräver attribuering. Alltså när man återanvänder materialet ska man skriva ut vem som skapade det och var det kommer ifrån. Men Wikidata omfattas av licensen CC 0. Och det betyder att data på Wikidata kan återanvändas utan att ange upphovspersonen. Och det har en stor praktisk betydelse. För att om man använder och mixar data från många olika källor så är det inte enkelt om man behöver ange källa eller licens för varje datapunkt. Och för dataleverantörer, till exempel kulturarvsinstitutioner som skulle vilja få sina data importerade till Wikidata, så är det här viktigt att släppa det här datat under en Wikidata-kompatibel licens, det vill säga avsäga sig det här upphovsrätten. Ja, så det här var det viktigaste grundläggande fakta om Wikidata.